Säg välkommen hit nu, Jan Björklund. Vad var det viktigaste budskapet i det här talet? Vi har stora klyftor som håller på att växa i Sverige mellan, och det är egentligen, om man förenklar något, så är det mellan alla som är födda och uppvuxna i vårt land och många av de som har kommit till Sverige. I synnerhet de som kommer hit som har låg utbildningsnivå. De riskerar att fastna i ett livslångt bidragsberoende utanförskap där de aldrig får något jobb. Hamnar i bostadsområden där många arbetslösa finns och där det finns sociala problem. Och det här, de här klyftorna är på riktigt och det är på allvar. Du sa att vreden över människors ofrihet är det som driver dig som politiker. Kan du uttrycka? Ja, det är det ju. Det är därför jag själv är så engagerad i samhällsfrågor. Jag ser ju vad som var möjligt för mig själv. Jag är uppvuxen i ett litet industrisamhälle i Västergötland där ju liksom alla vuxna förväntade sig att vi ungar skulle stå på fabriken där när vi blev vuxna. Och det fanns egentligen ingen studietradition, ingen bildningstradition, inga krav och förväntningar. Från det lilla samhället runt omkring där. Det är ungefär samma situation i de här utanförskapsområdena. Förväntningarna är väldigt låga och det leder till ett utanförskap som jag menar är väldigt olyckligt. Vad händer för dig och vad måste hända för dem? Ja, dels är det ju skolan som måste ha höga krav och höga förväntningar och i synnerhet då när det inte finns föräldrar som kan hjälpa till med läxläsningen, för föräldrarna kan inte ens svenska språket och förstår inte läxan. Så måste skolan blir väldigt viktig. Men i det här fallet så är det ju dessutom så att lågutbildade invandrare får inte jobb i Sverige. Och ska de få det så måste vi släppa fram lite enklare jobb igen. Med den ingångslönen då. Vad ska det vara för jobb då? Ja, men i de flesta andra länder så finns det mer enkla servicejobb. Vi har avskaffat dem i Sverige. Och det vi, bara för att ta två exempel i Sverige. När vi införde RUT-avdraget så växte det fram en marknad av enkla städjobb som många lågutbildade invandrare och kvinnor. Då. Vi måste tänka på samma sätt på fler sektorer. Vi tog i Sverige bort vårdbiträdena i sjukvården. Det var ju de som bar matbrickor och bäddade sängar. Och så måste alla sjuksköterskor som är högutbildade göra de uppgifterna istället. Ja, men återanställ vårdbiträden så löser vi två problem. Både vårdkrisen och får mer enkla. Du pratade ju ganska länge i början av ditt tal här om de här klyftorna och alla orättvisor jämfört med de som bor i villa, jämfört med de som bor i hyreslägenheter i Tensta och Rinkeby och sådär. Många här på Järvaveckan säger att nu måste politiker och andra sluta svartmåla det här området. Det är liksom kontraproduktivt att alltid få höra att det går så dåligt för en. Vad fast, tänker du om det? Ja, fast själva syftet med Järvaveckan är ju att lyfta de här frågorna och då måste man prata om problemen. Att tiga om dem kommer inte att hjälpa. Jag skulle säga att det fanns en tid när politiker inte talade om integrationsproblemen i Sverige. Det är en av orsakerna, tror jag, varför Sverigedemokraterna har vuxit i Sverige. Man talade inte om problemen. De måste upp på bordet problemen och vi måste lösa de här utmaningarna. Och då handlar det handlar om en lång rad saker och det är inte gjort i en handvändning, men till exempel en arbetsmarknad med mer enkla servicejobb så att fler kan få en egen lön istället för att leva på bidrag. Mer rättstrygghet i de här områdena med unga gängkriminella där vi har mer fler poliser. En skola där vi satsar ännu mer på att de här eleverna ska lära sig svenska. Är du självkritisk där, alltså att ni har pratat för lite om de här problemen tidigare? Ja, hur självkritisk är du? Ja, jag är självkritisk. Och då tillhör kanske jag ändå ett parti som under lång tid har tagit upp detta mer än andra partier. Men ni såg ju Sverigedemokraterna växa. Varför gjorde ni inte den analysen? Jo, men alltså jag är självkritisk. Sen så tror jag problemen är så pass stora, de hade säkert vuxit ändå. Men det här handlar inte i första hand om att stoppa Sverigedemokraterna. Det handlar om att lösa de här problemen för de här människorna och de barn och ungdomar som växer upp i området. Men min tro är ju den att löser vi de här problemen så kommer också grogrunden för den här väldiga kritiken från extremistpartier, den kommer ju att minska. Det är ju delvis en väldigt akut situation när det gäller otrygghet i de här områdena. Vi har haft affärsinnehavare i Husby som har stängt sina butiker därför att de känner att de får inte skydd helt enkelt. De blir ständigt rånade och så vidare. Vad är det viktigaste akut nu för att tryggheten ska öka? Ja, vi måste ha fler poliser i de här områdena. Det är ju den kortsiktiga åtgärden. Och då dels utbilda fler poliser men se till att fler av de poliser som är poliser blir kvar och inte slutar. Och hur gör man det? Ja, det är rätt mycket en lönefråga just nu. Vi måste höja lönerna. Och under tiden så behöver vi, det tar tid att utbilda nya poliser. Under tiden så kan man anställa kommunerna kan anställa fler ordningsvakter och annat. Men alltså det är den kortsiktiga lösningen. Sen det långsiktiga är naturligtvis att de personer som bor i de här områdena, om fler av dem får jobb och en inkomst och ungarna möter en skola där man lyckas bättre, så det är klart, då kommer flera av de här, så här problemen att minska. Så det är både kortsiktiga och långsiktiga lösningar på de här problemen.
Kvinnornas utsatthet här ute är i vissa fall enormt svår. Det är många som känner att de inte kan bo kvar. De som kan flyttar härifrån. Vad ska man göra åt detta? Ja, Sverige har varit alldeles för flata när det gäller att möta hederskultur. Det är ju konstigt ord för övrig hederskultur. Det är varken heder eller kultur i detta. Utan det här att det är ju helt oacceptabelt att Sverige skulle kastas 150 år tillbaka i tiden och att männen ska bestämma över kvinnorna, vem de får träffas och hur de ska klä sig och annat. Helt oacceptabelt. Det krävs både lagstiftningsåtgärder, ganska tuffa straff. De här moralpoliserna, som man kallar dem, de religiösa moralpoliserna som går omkring och talar om hur kvinnor ska bete sig. Ja, det måste ju vara straffbart och många av dem ska utvisas från Sverige. Men mycket av det här är ju inte brott. Polisen har ingen rimlig möjlighet heller att ingripa mot förolämpningar och trakasserier och sånt som är vardag för många flickor och kvinnor här ute. Vad ska man göra? Vi behöver dels rättsliga åtgärder och polis och straff. Mycket av det är brottsligt också. Men sen så behövs det ju också att när man kommer hit till Sverige så menar jag att man behöver få så att säga, både utbildning och undervisning i vilka normer som gäller här. Kvinnor måste kunna gå till en anonym plats och berätta om saker. Står där polisstation eller socialkontor på en stor skylt i ett sånt här område så vågar de ju inte gå dit för de andra. Vad tänker du för anonym plats alltså? Ja, men det finns ju sådana här olika kvinnojourer och annat dit man kan gå. Men alltså ligger det mitt i bostadsområdet med en stor skylt så är det ingen som törs gå dit. Men man måste våga kunna gå och berätta om det man utsätts för och få den hjälp som behövs. Så det är en lång rad åtgärder, både polisiära, sociala, också utbildning och undervisning av de som kommer till Sverige. Nu är de här värderingarna enormt djupt rotade i många länder som många av de här personerna kommer ifrån. Vad mer behövs än att informera? Ja, men då är det hela skalan. Och vi kan ta exempel på den här kvinnan som blev misshandlad därför att hon inte hade klätt sig på ett muslimskt traditionellt sätt. Och de här gärningsmannen... Tänker du på Hedemora-fallet till exempel, som är det mest omskrivna nästan. Det slutar med att det händer egentligen ingenting. Och om den här gärningsmannen döms till slut så blir det väl förmodligen dagsböter, vilket ju är helt oväsentligt för den som lever på socialbidrag. Det ska naturligtvis vara hårda fängelsestraff och kombinerat med utvisning ur Sverige. Det här är inga nyheter heller. Det har ju varnats för den här utvecklingen ganska länge. Vad beror det egentligen på att ni under 8 år i regering gjorde så lite i de här frågorna? Ja, dels berodde det på en naivitet som jag är självkritisk till. Och sen berodde det på att det inte gick att få enighet kring detta. Och sen tror jag, det var också så här, att det fanns en rädsla för att diskutera dessa frågor öppet. Därför att om de diskuterades så skulle man gynna främlingsfientlighet. Jag menar ju att det var en felaktig slutsats. Det är tvärtom. Om man inte diskuterar det som alla ser, då gynnar man främlingsfientlighet. Du fick den längsta applåden när du sa att ni aldrig kommer att medverka till att Sverigedemokraterna får makt i Sverige. Mm. Samtidigt så ser man ju att ni driver ju er oppositionspolitik med tillkännagivanden, som det kallas, med stöd av Sverigedemokraterna varje vecka i riksdagen egentligen. Hur tänker du där? Alltså om Sverigedemokraterna eller Vänsterpartiet eller något annat parti röstar på vår politik, det har vi absolut inga invändningar emot. Bara inte men om ni är regering. Vi är inte beredda att förhandla med dem och ge dem makt. Att vi skulle ge dem inflytande för sina frågor om vi inte delar. Sen att de röstar på våra synpunkter eller vårt förslag, det har vi inga invändningar. Men ni är inte beredda att regera som allians och hoppas så att säga att de i väsentliga frågor stöder er då? Ja, men så kommer det inte fungera. Utan det är klart du utesluter det helt. Ja, men du kan titta på förhållandet mellan Löfvens regering och Vänsterpartiet. I så fall skulle ju Sverige, i det fall du beskriver, så skulle ju Sverigedemokraterna få samma roll som Vänsterpartiet har idag. Och Löfven måste ju hela tiden dansa efter Jonas Sjöstedts pipa. Ja, fast de budgetförhandlar ju. Ja, men det skulle ju vi också vara tvungna att göra i så fall. Det är ju därför jag säger nej. Helt säker på det. Du är helt säker på att ni skulle behöva budgetförhandla? Ja, självklart. Varför skulle de acceptera att bara stödja en regering utan att få något inflytande? Inget parti fungerar så. Nu är du mitt uppe i en konflikt i ditt parti där Birgitta Ohlsson utmanar dig som partiledare. Hur tycker du att det påverkar din partiledarroll just nu? Ja, att många av er ställer frågor om det är väl så det påverkar ungefär. Annars så jag är partiordförande, partiledare och leder arbetet med att förbereda nästa års valrörelse. Och skulle partiet vilja byta partiledare, ja då kommer det ju ske. Det är till sist det partiet, dess medlemmar och vårt landsmöte som beslutar det. Hur besvärande är det för dig att detta pågår?
Ja, det hade väl varit roligare om det inte pågick, men det tillhör ju demokratin att detta får ske. Och jag är också glad över att leda ett parti där det finns många duktiga politiker, och Birgitta Olsson är en av dem. Vad tycker du om det här initiativet med en politikervecka här i Järva? Jag tycker det är bra. Sen är det väl i sin linda. Det går ju ännu så länge att inte jämföra med Almedalen eller något sånt i deltagarantal. Men idén är väldigt bra. Jag tycker att platsen blir väldigt symbolisk, därför att den ligger så nära de här områdena som har så mycket problem. Och det gör att man fäster fokus på de frågorna, och det tycker jag är bra. För den utanförskapet och integrationen, det är de största politiska utmaningarna som Sverige har under kommande år. Var det självklart för dig att tacka ja? Ja, jag tror jag faktiskt var första av partiledarna att göra det. Stort tack, Jan Björklund, för att du kom hit. Tack så mycket. Tack.